Hej! Nu har det blivit ett nytt år. Det är alltså 2017. Och jag vill bara önska dig Guds rika välsignelse på det här året, 2017. Att det ska gå dig väl och att du ska följa Jesus. Följ inte människor. Följ inte något annat än Jesus Kristus. För det är det bästa du kan göra, det är följa Jesus under hela 2017 och resten av ditt liv. Jesus finns, han lever och han älskar dig och han vill vara med dig i år. Han vill att du ska följa honom. Han vill att du ska bli frälst. Jag vill läsa ett bibelord som passar mycket bra. Som är bra för det här året helt enkelt. Det är vad Gud tänker och tycker om dig. Står i Jeremia kapitel 29 och vers 11. Jag vet vilka tankar jag har för er, säger Herren. Nämligen fridens tankar och inte ofärdens. För att ge er en framtid och ett hopp. Det var så bra så jag läser det en gång till. Jag vet vilka tankar jag har för er, säger Herren. Nämligen fridens tankar och inte ofärdens för att ge er en framtid och ett hopp. Följer du Jesus, då har du en framtid och ett hopp. Följer du inte Jesus, då har du ingen framtid och inget hopp. Men med Jesus Kristus så har du en framtid och hopp. Och det är den här framtiden som Gud vill ge dig. Gud vill att du ska ta emot Jesus och bli frälst. Det är det bästa som kan hända i ditt liv, då du får alla dina synder förlåtna. Jesus älskar dig. Har du tagit emot honom? Gör detta nu i år, innan det är för sent. För nästa år, 2018, kan det ha varit för sent sedan länge. Det är nu du ska ta emot Jesus. Ja, du ska inte vänta senare på året. Du ska ta emot honom idag, årets första dag. Det är detta som jag vill förmedla på APG 29. Det är att du behöver Jesus. Det är att du behöver bli frälst. Det är det budskapet som jag har och som jag brinner för. Och det finns krafter som vill hindra dig att ta emot Jesus. Det finns krafter som vill hindra dig att se klart och tydligt på vem Jesus Kristus är. De här krafterna har vi sett tydligt förra året. Men de kommer finnas kvar det här året. Och de kommer öka. För de vill göra allt för att du inte ska bli frälst. De vill göra allt för att du ska gå förlorad till ett evigt helvete. Men du ska inte lyssna på de krafterna. Utan du ska lyssna på Jesus som säger, kom och följ mig. Så ska jag göra er till människofiskare. Jesus har en plan och syfte med ditt liv. Först och främst vill han att du ska följa honom. Och då kommer han göra så att du kommer vinna andra människor för Jesus. Så att de också blir frälsta och räddade. Så att de inte går förlorade. Gud har planer för dig. Han har fantastiska stora planer för dig. Han har en framtid och ett hopp för dig. Med Jesus Kristus så har du den här framtiden här nu år 2017. Utan Jesus har du ingen framtid och ett hopp. Du vet inte när du ska bryta upp från en jordevandring. Du vet inte när du ska ryckas bort genom döden. Men har du Jesus Kristus så är du alltid redo. Du är ständigt redo att ryckas bort. För då vet du att du kommer till himlens land. Det är Jesus du behöver. Jesus och åter Jesus Kristus. Jesus, du behöver bli frälst. Du behöver få alla dina synder förlåtna. Och Jesus, han vill bekläda dig, fylla dig med den helige andens kraft.
Han vill göra under i ditt liv. Han vill ge dig bönesvar. Framförallt så vill han att du ska följa honom. Och när du följer honom, vart han än går, så kommer du vara i hans vilja. Bli frälst, bli hans lärjunge. Ta emot Jesus idag. Vad är min önskning? Min bibelord och min önskning här, att du ska ta emot Jesus, att det ska gå bra för dig i år, att du ska vara välsignad, för Gud vill ge dig en framtid och ett hopp. Ska du ta emot den här framtiden i Jesus Kristus? Ska du ta emot det här hoppet i Jesus Kristus? Du kan göra det nu. Det är helt underbart att veta att Jesus finns, att han lever och att han är med nu i 2017. Visst kommer det hända jobbiga saker i år. Det kommer hända katastrofer, krigsutbrott, rykten om krig, sjukdomar kommer slå till, sjukdomsutbrott, epidemier av olika slag, jordbävningar, flygplanskatastrofer, terroristbrott, fruktansvärda saker kommer hända. Och Sverige kommer inte vara förskonad. Men Gud vill ge dig en framtid och ett hopp i Jesus Kristus. Ska du ta emot honom idag? Ska du börja följa Jesus Kristus som leder dig på rätta vägar för sitt namns skull? Jag vill be för dig. Jag vill välsigna dig i det här nya året. Att du ska följa Jesus och han ska leda dig rätt. Och han ska vara med dig. Fader, jag vill välsigna mina vänner som hör detta, som ser mig här, som lyssnar på det här, som nu har börjat med nya året. Det finns sorg här, det finns sorg, det finns bedrövelse, det finns hopplöshet. Men jag vet, Fader, att du vill ge en framtid och ett hopp. För det är dina tankar för mina vänner här. Det är dina tankar för oss människor att ge oss framtid och ett hopp. Och denna framtiden och detta hoppet får vi när vi tar emot Jesus Kristus och följer honom. Jag tackar dig, himmelsk Fader, att du omsluter nu på alla sidor. Du rör vid människor, du talar till människor, du välsignar människor. Och Jesu Kristi Nazarens namn får jag välsigna dig. Jag välsignar dig i Jesu namn. För Gud vill ge dig en framtid och ett hopp. Och det framtiden och det hoppet finns i Jesus Kristus. Gud välsignar dig. Gud välsignar dig att vandra tillsammans med Jesus det här året 2017. Gud, han vill ge dig nåd. Det står i olika översättningar att det är nådens år från Herren. En nådens år eller ett behagligt år. Gud vill möta dig genom Jesus Kristus. Gud välsignar dig. Tack för att du lyssnat. Var välsignad och god fortsättning på det nya året.